Ja, det drar sig mot ny landskamp Norge-Sverige på Ullevål I morgon. Sista presskonferens för den kampen. Sola skinner Lars och allt ser bra ut. Allt är välstånd med tanke på tropp och friska raska spelare. Ja, sorry. Om ni såg träning så såg ni att alla var med så på det sättet är alla friska. Det är väl några som känner lite av matchen men det är naturligt dag två. De har ju lite olika rutiner spelarna här. En del brukar vara lediga dag två och andra kör egentligen rehabilitering dag två. Men det är någonting de får lära sig I landslaget att har vi två dagar emellan som vi har I matcherna så då måste vi jobba lite då men med väldigt låg belastning. Men det känns positivt. Det är inga frågetecken annars. Du nämner två dagar kort restitutionstid och det ligger ju I korten att det blir någon ändringar på laget men är du samtidigt upptatt av att inte göra för många ändringar? För du har ju sagt att du önskar att jobba fram en stamme I laget. Ja, det är att försöka hitta den balansen så mycket som möjligt. Så att, vi får ju se nu efter träningen. Då. Men det kommer ju att bli ett antal byten. Men vi ska stämma av hur de känner sig efter träningen nu så får vi se. Men det blir nog relativt många ändringar känns det som efter det här första 1,5 dygnen. Och så är det inte en helt vanlig fotbollskamp för det är Sverige som står på andra banalder. Ja, nej det brukar ju vara lite annorlunda. Nu ser jag inte så många svenska journalister här men några stycken är ju här. Men, där vaknade ja. Det är som det plejer vara med söta bröd. Svenskar vaknar sent, vi får hoppas de gör det imorgon också. Nej men det är väl det I så fall. Annars när man kommer in mot kamp sen så då är man ju bara fokuserad på sitt eget lag. Men som jag sa igår så det skulle inte vara dumt att få en vinst. Mest för vår egen skull självklart men. Det kan ju vara roligt att titta Jan och Peter I ansiktet efteråt också. Vi ska strax slippa till bättre. Bara ett sista spörsmål från mig först. Sverige, anno 2017 och det du såg för några dagar sedan. Vad kännetecknar det svenska laget nu? Nej, det har ju kommit fram en grupp väldigt bra spelare I Sverige. Det är ju bara att titta på vad de gör I sina klubbar och på vilken nivå de spelar. Och framförallt har de ju fått det har ju bara växt fram en bredd här tycker jag under den här säsongen. Så att Sverige har ju en väldigt stark trupp idag och de har ju bara blivit bättre och bättre sen kvalet började. Så att det är ett väldigt starkt lag idag. Även om de har lite marginaler med sig så gör de ju en jättebra match mot Frankrike och har gjort jättebra matcher tidigare I kvalet. Så att, oavsett hur många Janne byter, han bytte ju många senast när de hade träningsmatch så kommer vi få en väldigt bra test. Okej, okay, då var det spörsmål. Morten först. I gamla dagar så var det ju norrmän som spelade I Manchester United men nu har världen blivit så spinnvill att Manchester United driver och köper svenskar. Lindelöf, vad kan du fortälla och vad synes du om han? Nej, men han har ju sen han blev ordinarie då I Benfica och han kom in lite på ett bananskal då I U21-slutspelet så har han ju bara tagit ytterligare steg. Det är ju en väldigt trygg fotbollsspelare och person så att det är en väldigt bra grund att stå på. Jag tror inte han har mycket respekt utan han har en rätt mental styrka och dessutom är han naturligtvis en ganska bra fotbollsspelare. Varsågod. Ja, för att haka I den frågan först då. Du som har sett och följt många svenska landslagsspelare genom åren. Hur rangordnar du hans potential som mittback om du jämför med tidigare svenska mittbackar? Ja, han har ju hyfsad konkurrens om du går tillbaka de sista 10-20 åren. Men jag menar, han har ju visat det nu, att inte minst I svenska landslaget. Att han är ju bra redan nu va? Och han är ju så pass ung så att tar han bara en plats nu I Manchester så kommer han ju, tror jag, att utvecklas ytterligare ett steg. Och matchen imorgon då, såg du Sveriges match mot Frankrike? Och hur känner du när du ser att Ola Toivonen avgör på övertid? Jublar du eller... Hur förhåller du dig till svensk landslagsfotboll just nu? Nej, men det är klart så länge vi inte möter Norge så tycker jag det ju är skoj om svenska landslaget når resultat. Sen får man ju alltid en sån där, man är väl yrkesskadande reaktion liksom att det är typiskt hur fotbollsmatcher avgörs. Va? Det är ju så väldigt ofta på misstag, men jag föredrar ju att om Sverige och Frankrike möts att det är till Sveriges fördel. Lasse, hur stor del känner du att du har I Sveriges framgångar? Under kvalet nu? Ja, det kan inte jag bedöma hur mycket Peter... Hur känner du själv? Ja, egentligen ingenting, därför att liksom när man sitter så där, jag menar, de är ju teamorienterade, både Peter och Janne, så det jag gjorde var ju att jag liksom var
en deltagare i planering och diskussioner, va? Så att det är hopplöst att bedöma. Jag tycker de gör det ganska bra, de där två herrarna, på egen hand. Hur mycket mind games blir det inför matchen i morgon? Vem känner du har övertaget där i form av rutin och... Ja, det tror jag inte har någon betydelse, för att jag menar, du får ju ingen mind games taktiskt, utan Sverige har ju en väldigt tydlig organisation som vi försöker att ha också, så att på det sättet blir det ju ingenting, utan det enda mind games nu, det är om det är något speciellt med någon spelare, för nu är det ju, man vet ju inte vilken startelva Janne väljer, det finns ju inte en chans för mig, och jag kan ju ha en hyfsad sannolikhet kanske på en gissning, för så pass väl känner jag ju honom, men det är ju det då, att man... Den delen av förberedelsefasen blir lite annorlunda när det gäller enskilda spelares egenskaper för vårt eget lag. NTB? Lite tillbaka till Norge. Kan du säga lite om status på Mats Møller? Det är det. Hvordan du ser på han och kampen imorgon och eventuellt på lite längre sikt? Nej, men det är ju precis som vi pratar om Lindelöf, så det är en ung spelare fortfarande, och han ska ju också bara fortsätta utvecklas. Han har ju de egenskaperna, så att tar han ytterligare något steg så kan det bli en riktigt bra spelare. Så att det är en väldigt intressant spelare för norsk landslag, tycker jag. TV2. Espen, bara ge mikrofon till Sigurd där, visst du har. Du har den inte där. Fredrik, där. Är det någon bytter du kan si med säkerhet att du kommer att göra i morgon? För exempel Tronsen som... drillet på central mittbanan idag. Ja, han kommer med all sannolikhet att få speltid när om det inte blir några efterdyningar av träningen, så speltid tror jag Anders kommer att få. Så lurer jag också lite på, siden du säger att Sverige har fått upp många kvalitetsspelare, hvis du skulle kunna välja en svensk spelare på landslaget som du gärna skulle ha haft i Norge nu, vem skulle det ha varit? Det är liksom inget mening, tycker jag, att prata på det sättet, därför att då ska jag gå och ge mig in på att värdera vad är det för typ av spelare Norge behöver mest och såna här saker, och då kanske någon spelare inte tycker det är så göj att höra från min sida, utan då får du formulera frågan om det är någon spelare som jag tycker är speciellt bra i svenska landslaget. Det kan jag svara. Ja, är någon spelare som du ser? Varsågod. Second chance, Sigve. Nej, men det är ju alltid intressant. Du har ju olika spelartyper. Vad tar du den här Jakob då, som nu inte har gjort så många landskamper och inte är purung heller, som Janne har tagit in, va? Det är ju en sån här fantastiskt nyttig teamplayer, va? Tvåvägsspelare, fysiskt stark, klok. En sån spelare behöver ju lag typ Sverige, för även om de har ett bra lag så finns det ju fortfarande motståndare som är bättre. Ska ha få försöka, Sigve. Då ger du mikrofon till Aftenposten. I Norge har kanske tänkt att forskjellen på Norge och Sverige är Zlatan, men de klarar sig väldigt bra utan han. Jag vill säga att svensk fotboll ligger ett gott stycke föran norsk akkurat nu, kvalitetsmässigt. Ja, pratar du landslag så det är bara att titta på resultat, så skulle jag säga motsatsen så talar jag all fakta emot mig, så jag försöker att låta bli att förvanska fakta. Men varför är Sverige så pass långt föran Norge akkurat nu? Ja, det behövs väl väldigt mycket analys för det. Under de här månaderna jag var här så har vi ju suttit och diskuterat talangutveckling en hel del. Det kan ju vara en förklaring. Sen är det ju också det här med att, tittar du nu på, skulle du gå igenom klubbtillhörighet på svenska spelare, så spelar de ju på högre nivåer. Om du tar ett snitt på trupperna så ligger de ju klart före oss i miljö och nivå de spelar på, deras spelare. Och nästan alla har ju relativt bra med speltid också. Då var det här, och så Tommy och Martin, efterpå. Lasse, vad är den största utmaningen för dig, tycker du, när det gäller att dra fram norsk landslagsfotboll? Nej, i grunden tror jag ju, alltså, jag menar, vill du vara med och konkurrera med de här bästa fotbollsländerna, så handlar det ju om att få ett väldigt tydligt organiserat lag. Och det tror jag är en grundförutsättning om ett mindre bra lag ska slå ett bättre lag. Och sen handlar det ju också om nu att vi försöker att få till en stomme. Jag menar, det är ju, eftersom du har begränsat med tid i ett landslag, så vill du hitta en stomme på 10-15 spelare. De behöver inte alla vara startspelare, men de ska på något sätt bidra till att skapa en ryggrad eller en högsta lägsta nivå i ett landslag. Så det är det vi söker nu. Tyvärr så är det ju några spelare som jag bedömer skulle kunna vara ganska bra i det norska landslaget, som har nästan ingen speltid eller väldigt lite.
Och det är ett problem för oss nu när vi ska börja försöka forma en stomme. Så att den här matchen blir jätteviktig för oss nu, att vi får testa några spelare till. Så jag får lite mer svar här och Per och jag kan börja liksom inför hösten då att hitta den här stommen. Då var det Tommy. En mikrofon till Tommy. Där, ja. Du har ju tagit på Sverige för du kom hit. Konkret, är det några skillnader på den spelgruppen du jobbar med där och den du har haft här nu? Är det skillnad på de norska och svenska spelare? Du menar den som jag var med om under hösten? Eller vill du gå längre tillbaka? Nej, nog sist. Under hösten. Nej, men jag tror det vi har varit inne på här. Alltså det finns ju en väldigt en stor mental styrka i det här gänget som Sverige kommer med nu. Och jag tror att det hänger också ihop med det här som vi har sagt, att de har speltid. Så att dessutom är det ju ett väldigt ungt lag. Jag menar, du har haft, nu spelar ju Lustig, men tar du Frankrike-matchen borta då, så är det tre U21-killar i backlinjen. Va? Det är ju väldigt ovanligt i ett landslag att du hittar det. Va? Och det är väldigt bra redan nu. Och jag menar, det här året har ju gett dem ytterligare, har de ju växt ytterligare. Va? Så att det är ett väldigt starkt trupp som Sverige har idag, tycker jag. Så det är fortsatt? Det är definitivt skillnad idag, tycker jag. Framförallt också om du tittar breddmässigt på hela truppen. Och så Island fortsätter succéen. Gör det lite stolt när du ser vad de har uträttat igår igen då? Nej, nu är inte jag med längre. Så det vore ju lite fåfängt om jag skulle säga att jag var stolt. Däremot blir jag väldigt glad för att jag känner ju väldigt starkt för de här spelarna och ledarna. Det är ju i princip samma gäng som när jag slutade i somras. Så att, jag gläder mig oerhört för varje gång de vinner eller gör bra prestationer. Morten, ja. Synger du med på bägge nationalsangen imorgon? Eller bara en av de och eventuellt i så fall vilken? Ja, det var en bra fråga. Det har jag inte tänkt på. Men normalt sett så brukar jag nog inte sjunga med på motståndarlagets nationalsånger. Jag tror inte jag gjorde den i Island mötte Sverige heller, så att i så fall kör jag nog den linjen, gissar jag, imorgon också. Men kan du den norska då? Hyfsat. Ska ta en test ikväll? Icke nå. Icke nå, ikväll. Det är helt riktigt. Nej, Karsten. Du vill inte höra min sångröst heller. Todels spørsmål, Lars. Det ena är attityd. Det är en privat landskamp som ofta inte... Det pleier ikke å smelle så mye i privatlandskampen, men er det viktig for deg i morgen og at det er en test også for spillerne, at selv om det er en privatkamp, så skal det smelle? Og det andre er om du, hadde du kontakt med Janne Andersson før Frankrike-kampen? Altså, attityd er jo precis lika viktigt i en träningskamp. Attityd er jo inte likhetstecken med at det skal smelle, utan det handler jo liksom om koncentration, arbetsinsatsen, massa saker, og de kommer att få precis samma match genom gången kväll där jag kommer att försöka och både repetera och utmana då och dra lite paralleller i Tjeckien matchen vad som var bra och mindre bra, så att hur vi förbereder oss är precis identiskt som vilken match som helst, så att de får inte gå ut här och känna att det här inte betyder lika mycket, och de vet ju om nu att vi söker en stomme, så jag tycker bara det skulle vara tillräcklig motivation, annars är det ju tveksamt, tycker jag, om de ska vara med om de inte vet att de spelar för en framtida plats samtidigt i norska landslaget. Om jag hade haft kontakt med Janne, jag hade lite sms-kontakt efter deras Frankrike-match, och så träffade vi dem, både Per och jag träffade Janne och Peter, ja, någon gång i mitten på maj tror jag vi träffade dem och käkade middag tillsammans. Du blev inte rådspurt för Frankrike-kampen? Förlåt? Du blev inte rådspurt av Andersson för Frankrike-kampen? Nej. Ja, begynner vi att bli förnöjd. Jonas? En kort emellan här bara. Jobbar med svenska landslaget under Jan Andersson och med Jan Andersson. Finns det någonting du tagit med dig till, inte det norska landslaget, kring sättet han har jobbat med gruppen? Ja, de hade någon frisparksvariant som vi har testat lite grann. Annars är det väl, vi är ju väldigt lika, va? Så att det är inga större grundläggande skillnader. Janne har en liten speciell variant i uppspelsfasen som jag inte har tagit med mig, om jag ska svara negativt på den frågan. Nej, annars är vi väldigt lika i grundfilosofi. Så att, tittar du på svenska landslaget, sen har vi ju lite olika spelartyper, men framförallt försvarsspelet är ju nästintill identiskt hur vi vill spela det. Jonas?
Nu har Ole Selnes satt 4 kamper på tribunen och du var väldigt tydlig förra uke på vad du syns om orsaken till att han hamnade där. Är det en extra stor anledning för han att visa sig fram imorgon? Ja, han fick ju inte vara någon annanstans än på tribunen eftersom han var avstängd, så det var ingen form av repressalie eller något sånt där, så fungerar inte jag. När han gjorde ytterligare en match då, men jag tyckte det var bra att få in honom så att han fick lära känna oss och jag och Perry honom, så att jag och Perry kände honom sedan tidigare. Så att det var ju liksom hela upplägget att han är ju en spelare som kan vara en som ska vara i den här stommen om han fortsätter att göra bra från sig nere i Sankt Etienne. Vad tänker du om prislappen på Lindelöf? Alltså generellt sett, så jag menar så här är ju tyvärr den här världen, men jag tycker ju generellt sett att det är en vansinnig värld det här med de här summorna som förekommer i fotbollen. Men jag har ju inte något som helst maktmedel att förändra det, så att det är en väldigt bra spelare, men ja, jag tycker det är sjukt nästan till att man bollar med de här summorna. Men vad tänker du om det presset som läggs på han i den klubben som har haft så mycket trubbel med försvarsspelare de senaste åren? Ja, som jag känner honom så tror jag inte att han har några problem att hantera den biten, utan den tror jag inte han faller på, utan då är det ju i så fall att det finns bättre spelare som, om Mourinho bedömer det och han hamnar på bänken, då är det ju inte bra för honom heller naturligtvis. Jag ska haka på igen då, som ung försvarsspelare och gå till Premier League, känns det som att det finns en mer oförlåtande miljö i Europa? Nej, det tror jag inte. Det du blir är ju naturligtvis att konkurrensen är tuffare. Han kommer ju att konkurrera med betydligt bättre spelare, eller betydligt bättre, men Benfica är ju inget dåligt lag heller. Sen är ju ligan mycket tuffare också, så att det blir det går ju aldrig liksom att slappna av, eller yttersällan i alla fall i Premier League. I portugisiska har det väl lite mindre motstånd i vissa matcher.